Alltså Jonas, jag vill inte titta på det här. Jag ska gå och lägga mig också. New Jag kommer ha save mardrömmar data. med New mig. save data. Yes. Jag säger vad helst. Tack. Åh. Jag sätter på. Vänta med plastpåse på huvudet. Nej, alltså inte svårt. Åh jävlar, idiotkukbög. Jag kunde väl dra före där, Viktor. Jag ska nog spela det här med dig.